Hallå där allesammans, Boysofer, tillbaka med ny video, en vlogg. Den här vloggen kan jag visa upp min mic för det första, vänta. Så här ser den ut. En Metroid, Samsung, Metroid, man kan fylla upp dem då. Den är väldigt fin, kostar den inte så mycket så att rekommenderar den för lite mindre youtubers som jag då. Man kan ha lite så här brus i bakgrunden, men det är inte micken, det är att någon dag mat. Så att, ja, men den här videon är till för att jag ska ge er en, eller jag ska ge en stubben shoutout som har varit skitschysst mot mig. Han har också en YouTube-kanal, alltså han har gjort den här nya framsidan och loggan på min kanal. Och, eller bannern då. Och jag bara länkar hans kanal i beskrivningen och gå in och suba på honom. Han är riktigt bra och gör engelska videos, Minecraft och annat. Ja, ni ser ju. Så vi ses idag.